Idag hade vi tänkt göra lite mysvlogg. Och vi har gjort om vloggen 6 gånger. Så ja. Men vi kommer göra lite slime. Våra nya coola slime, vet du. Lite obläck. Ja, och så kanske vi kommer gå ut. Ja. Så Vi ska gå ut till lekplatsen för att göra något roligt. Så vi ser när vi är där sen. Och nu ska ni få se på lite bloopers. här hoppar en pingvin. En flygande gris. Time. Nu ska vi hem, så ja, se er när vi är hemma. Så nu är vi hemma och vi tänkte vi se hur man gör lite slime. Och det kallas för obläck, så hoppas ni gillar det. Först behöver man en skål. Ja, för att fixa det i. Och sen så behöver man en halv deciliter vatten och 1 deciliter potatismjöl. Och sen behöver en man en sked. sked. Sen häller man i vattnet Och potatismjölet. så tar man skeden och blandar. Vi tyckte att det blev lite för torrt och då häller vi lite mer vatten. Ja. Men tycker man att det blir lite för löst häller man bara i lite mer potatismjöl. Om man vill ha lite färg på det så kan man hälla i karamellfärg så att det blir lite finare. Vi råkade ta lite för mycket dock, men det går att blanda ihop. Annars tar man bara lite mer potatismjöl. Och kom ihåg att karamellfärg fastnar, så var försiktig. Avsluta vloggen nu. Hoppas ni gillar vloggen. Prenumerera, tummen upp och kommentera. Yes. Hej då! Hej då!